Ja, här I min grupp så forskar vi om barns utveckling och vi har ett särskilt fokus på tidig utveckling hos barn med autism och ADHD. Vi gör många olika typer av undersökningar och experiment. Det är allt ifrån att vi tar bilder av hjärnan, barnen ligger och sover medan de ligger I en MR-scanner. Och då får vi bilder på hur hjärnan utvecklas. Men vi har också massa olika experiment där vi tittar på allt ifrån beteende, interaktionsmönster med föräldrar till ögonrörelser, vad barna väljer att titta på I olika situationer. Och det är jätteviktigt när man studerar barn att studera deras blickmönster. För det är ju på det sättet genom blicken som de tar in information och väljer ut saker och ting som de uppmärksammar. Ja, det är ju olika frågor. Det handlar ju om barns utveckling generellt men också skillnader mellan barn. Varför vissa barn utvecklas på ett sätt och andra barn på ett lite annat sätt. Och ett starkt fokus vi har är ju på då tidig utveckling vid autism. Och en fråga där är ju vilka är de tidigaste tecknen man ser på autism hos spädbarn? Både I termer av hjärnans utveckling men också om man tittar på beteendet och social interaktion. Det här är jätteviktig forskning av olika anledningar. Dels så är det ju grundforskning om barns utveckling. Varför vi blir olika som personer. Men det är ju också forskning som kan ge praktiska tillämpningar på sikt. Till exempel, vad är tidiga tecken på autism? Hur kan vi tidigt upptäcka autism så att vi kan sätta in insatser tidigare än vi kan idag och på olika sätt stödja familjen till barn med autism och barnet själv så att barnet får en så positiv utveckling som möjligt. Ja men och den då? Har du sett fågeln?